kör vi igen. Vi är tillbaka. Det är jag och det är chefen Daniel Arne, Magnus Augustsson. Och idag har vi en ny KH-klubba att presentera. Ja, nu kommer de på rad. Och den här är ju också ett... har varit lite efterfrågad som vi ska presentera idag. Det är kul. Patrik Malmström, det är alltså killen som vann poängligan i SSL säsongen 13-14. 50 mål, 20 assist. Jag säger som jag sa häromdagen. Han är given i VM-laget och det är hans klubba vi ska presentera idag. Ja, och den kan man säga så här att den idén att göra Patrik Malmströms klubba kom ju faktiskt från föregående VM som Sverige då lyckades vinna, där han gjorde ett fantastiskt mål med ett skott. Och det var faktiskt du som uppmärksammade det och tyckte att det här måste vi göra någonting extra på. Mm, jag hade lite tur där. Patrik Malmström dönade in den och han hade, spelade då med Suzukan. Mm. Och både Malmström 1 och Malmström 2 är ju lite utvecklingar av Suzukan kan man väl säga. Eller egentligen grund och botten är det väl samma skaft som Suzukan, men skitsamma. Mm. Ganska ful klubba som Patrik lyfte totalt med det skottet och med sitt spel. Och den sålde faktiskt trots sitt utseende helt okej när vi gjorde den med Malmström. Mm. Så att ska jag hoppa in lite grann och presentera. Ja. Det här är ju då så förra årets succé med Patrik Malmström. Mm. Var mest för att visa, jag vill lägga undan den. Oj. Lägger undan den. Och här har vi faktiskt ett färdigt X så som den kommer se ut. 25-flexare som han spelar med. Vi är ju, jag är ju supernöjd med den här designen. Ett grymt lyft. Jag vet inte vad du säger. jag sitter och biter mig själv i tungan för att inte bara överdriva hur nöjd jag är med den. Men jag skulle säga på allvar att det är den klubban som jag tycker har blivit bäst designmässigt utav alla som vi har varit med och tagit fram genom alla år. Ja, den är grym. Det är den. Sen, det som är roligt med den också, det är ju att Patrik, han kommer ju, vi har ju sagt till honom att vi gärna ser att han spelar med vitt. Han tycker ju väldigt mycket om att spela med svart Supreme Rod. Vi får väl se vad det blir. Men den kommer ju göra sig väldigt bra med många olika färger, känner jag. Om man ska köra det gula eller... Visst är det väl så att Supreme Rod ska komma i någon rosa variant också. Den kommer bli helt Toto Bella Grande ihop med den här klubban. Också ser ni ju där. Jag älskar den här klubban. Jag lovar att det är den klubban jag tänker spela innebandy nästa säsong med. Mm. Om det är hemma på gatan eller om det är i något lag, det vet jag inte. Men den är ju perfekt, tycker jag. Ja, och det man kan säga om den då, det är att den ligger kvar i 95 och 102. 102 tycker ni förhoppningsvis om jättemycket. Och det är ju en längd som inte kommer finnas i zonsortimentet nästa år. Så den här klubban blir faktiskt ensam om det. Mm. De går över på 104 längd. Men vi tycker att det har varit så populärt med 102 så det ligger kvar. Och de kommer då ligga i 25-flex, precis som Malmström spelar. Men sen har vi den stora nyheten. Och det är ju att den går ner i längder. I 92-87 också. Mm. Och där tror jag ju att det kommer bli grymt för kidsen. Ja, och varför gör vi då så? Jo, det gör vi för att min inbox under tidigare säsong har blivit helt nersprayad av ungdomar som vill köpa Malmströms klubba men tycker att den har varit för hård i skaftet. Så därför kuttar vi ner den lite och mjukar till skaftet. Vi har ju faktiskt, Kalle och de har ju fått jobba febrilt med att kapa klubbor också till sådana som har varit. Så att det här tror jag kommer bli en av de större succéerna nästa säsong. Tror jag med. Vet du vad du sa fel innan då? Nej. Du sa att den kommer i 95 och 102, gör den inte. Den kommer i 96 och 102. Det stämmer. Faktiskt. Det är väldigt viktigt, annars får vi bara skit där i efterhand att vi säger fel saker. Dåligt påläst. Ja, exakt. ska vi starta klockan eller? Nu har vi har ju fuskat lite. Så vi kör 7 minuter idag med. Plus om vi redan har kört. Start. Ser ni den där nu då? Hoppas jag att alla ser att det inte fuskar. Nu är det 7 minuter. Nej, det är det inte. Det är 4 timmar. Fan, nu får vi ju klippa. Där kör vi 7 minuter som ni kan se. Perfekt. Grymt. Varför gillar vi den här klubban, du och jag?
Och varför gillar Patrik Malmström den här klubban? Nej, alltså det här har ju varit en liten, jag tycker det är väldigt intressant att många gillar hårda skaft på seniorlängder. Det här är ju 25-plexare, ganska hård klubba. Det är något som har kommit mer och mer. Vi har ju flera, vi hade ju Östholms klubba vi presenterade som ligger i en hårdhet som är lite hårdare än vad man kanske tycker att gemene man ska ha. Men vi har ju upplevt att det är vad ni vill ha. Och vi är ju faktiskt inne på att det inte ska spela så stor roll. Utan det är snarare tvärtom, att det kan bli en helt annan stabilitet. Mm. En helt annan pricksäkerhet i skott. Ja, precis. Och att ni styr det själva med bladet. Och har ett lite mjukare blad så blir det alldeles utmärkt. Och ni kommer skjuta hur bra som helst med den. Och det visar ju inte annat på Patrik Malmström att han gör med den här klubban. Vi tror ju mycket på Supreme-bladet och det är vad vi tror att han kommer spela med. Men sen är det så att Zon kommer ju med ett nytt blad också. Vad var det heter? Det heter som en gladiator. Hyper. Hyper, just det. Zones nya blad, Hyper. Hyper. Vad har vi på Hyper? Ja, vi har egentligen ingenting, utan det är ju... Vet du vad jag tycker? Jag tycker det är sjukt likt Unity. Unihawks nya blad. Ja. Jag skulle säga att det nästan är samma blad. Så jag skulle säga att det är en kombination av player, cavity och lite nytt. Ja. Kommer jag säkert få skit ifrån Sony jag säger det här, men det får jag ta. Ja, men det här programmet bygger mycket på att vi är beredda på att ta skit. Ja. Och få skit. Jag ska säga någonting bra om Sony också. Jag tycker att det här skaftet är ett av de bättre raka skaften på marknaden. Jag tycker till exempel att den här 25-flexaren som väger några gram mer än Zones Air-klubba som är superpopulär. Jag tycker att det här är ett bättre balanserat skaft. Mm. Jag tycker att det känslan som jag får när jag dribblar och när jag skjuter och när jag passar med det här skaftet är för mig nästan optimal faktiskt. Ja, du gillar ju inte kanske att de ska vara superlätta heller. Nej. Alltså, du vill ju bättre att de får balansen bli bra i klubban. Och det tror jag faktiskt många har upplevt med den här faktiskt. Vi har ju inte fått, jag vet inte ens om vi har fått något klagomål på någon som har köpt klubban. Alla har ju varit supernöjda med den. Ja, det tycker jag också. Och man ska inte vara orättvis mot klubban, för den är superlätt. Ja, det är lätt också. Ja. Det är bara det att den här R27-flexan är, den är nästan orimligt lätt skulle jag säga. Mm. Jag föredrar ju personligen, men man ska inte gå mot vad jag föredrar. Jag spelade ju för 100 år sedan, men hellre den här klubban än de här superlätta när jag har testat. Mm. Så att, det här är en klubba i min smak. Ja. Och sen att den går ner då och att vi lägger på och blir då, får vi nästan ta våran fusklapp här, då blir den 31 flex. Ja, precis. I 87 cm är den 31 flex och i 92 är den 29, va? Precis. Du, vad är det mer som är nytt med den då? Man kommer kunna välja det nya Hyper-bladet när det kommer. Jag har faktiskt sett till, och det här är jag ju väldigt nöjd med, att den här lilla gummiflärpen som sitter på grepplinan, den kommer inte sitta på klubborna i standard. Det är väl bra, blir vi lite miljömedvetna här på klubbhus och på Zone. Den blir lättare. Den blir definitivt lättare, absolut. Och så slipper ni skräpa ner när ni drar av skiten. Det kände jag mig väldigt nöjd med. Lite töntigt, men känns ändå bra. Sen så, annars är det ju inte, vad ska jag säga, funktionen i klubban är ju inte någon skillnad. Utan det är ju en uppfräschning, en fräschare klubba och ett nytt blad man har att välja på. Men jag tycker att det är alldeles utmärkt, för den här klubban behöver ingen förbättring just nu, utan den här kommer funka grymt nästa år och vara en av de bättre klubborna på marknaden. Ja, för det som har varit väldigt bra med den, även om det är en lätt klubba, och lätta klubbor är ju ofta ganska tunna i skaftet, så har det väl inte varit mycket reklamationer på den här, eller inte varit många klubbor som har gått av på konstigt sätt. Nej, definitivt inte. Den har klarat sig jättehög standard med tanke på den volymen vi har köpt. Och nu tror vi på den här mer. Vi har laddat på lite extra för att vi tycker att den har fått det här utseendet och ser så pass bra ut. Så att, men däremot så är ju inte, det är inte... Vi har klubbor vi har köpt in mer av, om man säger så. Så att, vill man ha den här klubban så får man nog tyvärr vara med ganska bra på tårna från början. Hatar ni det så. Så, men du, vi kliver vidare i programmet. Ja. Vem kan vi tycka att den här ska passa till?
Måste man bara utgå från Malmström eller? Nej, jag tycker, som jag sa innan, jag tycker den här är en allroundklubba. Däremot så finns det ju vissa spelare som vill ha ett lättare eller ett mjukare skaft. Mm. Och då ska man ju inte ha den här klubban. För det här är ett ganska styrt skaft. Däremot så är jag ganska säker på att många som ligger på 27 flex, som då man klassar som medel, inte kommer bli missnöjda med den här. Nej. Men vill man verkligen ligga man på 27 och kanske till och med 29, då skulle jag inte rekommendera den här klubban. Nej, om man inte vill ha den i lite kortare längd naturligtvis. Vi utgår från att ja, nu pratar jag senior. Vet du vad jag tycker? Jag tycker liksom att jag får ju ofta mejl, jag är så här gammal, vilken klubba ska jag spela med? Och för mig har det här varit en klubba som jag ofta tänker på till väldigt många spelare. Mm. Man kan passa med den, man kan dribbla med den, man kan skjuta hårt med den. Man kan liksom... Mm. Ja, det är en skön känsla. Jag har återigen den här balansen som är helt fantastisk i klubban. Mm. Det gör att den passar egentligen alla innebandyspelare. Om ni inte är väldigt insnöade till exempel på XL eller jag måste spela med ett böjt skaft och sådär. Annars så har ni öppet sinne för vilket blad ni kan tänka er spela med. Så grym sticka. Jag tycker den ligger bra i pris också. Ja, jättebra. Det... Inte så överdrivet dyr som alla böjda skaft måste vara och kosta 13, 14, 1500 som ju bara blir töntigt. Mm. Den ligger under 1000-lappen. 899 och sånt där va? Ja, precis. Ja, perfekt. Hur bra som helst. Alla kart. Du, vi har väl någon minut kvar här. Ja, 14 sekunder. Jag skulle vilja säga, kan vi säga någonting om Malmström? Jag tycker han är... Vad har vi på Malmström? Jag sammanfattar honom så gick han ju från Falun till Pixbom. Var lite bakom, det var timern. Men jag kör på. Ja, vi pratar färdigt om det. Han gick från Falun till Pixbo, låg lite bakom. Enström fick hyfsat med cred, men inte så mycket. Jag tycker han har utvecklats i Pixbo, kom med i landslaget och jag tycker han får för lite cred med tanke på den kvaliteten. Jag har sett han en hel del matcher och jag tycker han är ganska underskattad faktiskt mot många. Trots att han vann poängligen. Ja, faktiskt. Mm. Det är inte många som pratar om honom. Jag tycker han är... Sen måste jag säga att en jävla skön kille. Han är god liksom. Han är, det är inte något skryt eller hit eller dit, utan han ställer alltid upp när vi ska göra grejer med klubborna och alltihopa. Och god gubbe helt enkelt, som vi säger i Göteborg. Jag har ju lovat alla att jag ska göra en lång när jag känner med honom, och det kommer komma inom kort. Ja, absolut. Och det ska bli väldigt intressant. Och jag måste säga att vi pratade i förra programmet om Östholm, hur hårt han skjuter. Mm. Ska man vara lite negativ mot Östholm så skjuter han ganska mycket utanför. Den här killen, det är något av det värsta, hur pricksäker han är. Alltså, det är, och ändå är det hårt. Men är riktigt vass. Det kan vara läge att fråga honom om det kanske, hur han har fått till den här träffbilden. Jag skulle vilja att du utmanar honom när du träffar honom i pricksäkerhet. Skulle du våga det? Jag vet inte. Fick jag lite handset hemma en gång, känner jag. Vi får se. Ni får kolla på Lån och lära känna Patrik Malmström, så får vi se vad det blir av det. Men du, vi kommer tillbaka en annan film, va? Ja, det kommer fler. Ja, det känns så. Ha det gött allihop. Ha det bra.